Elby kommer om han i mitten för Lund. Skottet kommer utifrån, plockas ganska enkelt ner. Spelar en djup med Berg som går inte riktigt igenom. Halvdassis spelar på post på Kasim. En mot detta, Kasim med vänsterfoten. Och det är räddning utav Tornander, returen mot Bergström. Skickar bara tillbaka i mitten av nicken. Och det är en jätteräddning utav Ibragic till Kasim som smyger in i banan som valet. Halvdassis från distans. Och han gör ju ett drömmål här. Halvdassis när han curlar in den från 30 meter. Den är uttagbar för Tornander och det är 1-0 för Mjällby i den 15 minuten. Och det är inget dåligt mål han bjuder på när han trycker till från distans. Mira Halvadzic. Långt inkast att vänta. Nu har han en in till spelargruppen. Gör han överför som Elvis spelar in i andra gruppen. Mjörman där i duell med Berlint. Och där kommer Obergard och får tillskottet andra vågen med Jedersen. Här kommer istället Ibragic. Ibragic är förbi och med sig i Bergström. Får knuff bakifrån. Ingen straff. Jesper Strandberg. Strandberg som kan bli placerad av Halvadzic. Det är friläge, Halvadzic rundar Tornander och där kommer Obergard och är det självmål, det är inte Berlinte där och gör en Cruyff-fint. Löfqvist med Löfqvist som får bollen där. Fel fot vänster, fan hittar ändå med bra inlägg och nickar så det är en jätteräddning utav Tornander igen. 3-4 läge, Kasim som trycker till från distans och han söker krysset där Halvadzic gjorde 1-0. En annan Mjällbyspelare, här kommer istället David Sax ut på Mjörman. Mjörman inlägget stoppas på en baj och här kommer ett jätteläge för Sax som inte får träff på bollen. Sitter mitt i händerna på Johansson. Johansson spelar igång snabbt på Sax. Sax kan han hitta ett inlägg. Sax inlägg går med porträtt. Och den nickas tillbaka men det är en bra bit över nu. Det kommer istället och den nickas i mål. Och det är en tvåmålsskytt. Och han heter Mirza Halvadzic. Första med vänsterfoten denna med huvudet. Och det är den 47 minuten till serieledaren av Division 1 Södra. Mjällby AIF. Väggspelet Löfqvist går för 3-0 mitt i händerna på Tornander. Halvadzic kan han gå för hattrick. Och det är ju en rejäl träff med vänsterfot igen. Löfqvist djupleds på mot Bergström. Bergström är fri. Bergström. Går för sig av Bergström i ett andra läge. Bergström in denna gången gör han inte 3-0. Han hittar precis utanför den andra stolpen. Boll ut av Halvadzic. Bergström i mitten här är Löfqvist. Löfqvist som gör 3-0 och det är ju ett riskott som är så distinkt att det smäller sten åt nätet och det är 3-0 för Mjällby AIF. David Löken Löfqvist gör 3-0 för Mjällby. Ett klassmål, Halvadzic Chile. Obergard offensiv straff, här kommer han sen sin långa kast. Kommer i tredje revisering, gör det inte. Andra bogen, Amiri på halvvolley och den skarvas och det är stolpe och det är inte mål, det är inte mål. Johansson där och den går via stolpen in. Sverigesson kan hitta fötter och göra något in på Bergström tillbaka på Sverigesson som kanske går för sorta för säsongen. Sverigesson samarbetet och högerfoten är det. Som vänder upp hit ut på Kasim igen. Kan avancera in Kasim i djuplet kommer och Ibragic. Kasim in i banan kan curla för sin första match. Och det är ju så fint, det är så fint utav post på Kasim. Sitter precis i vinkar här nu för att se att banan fanns där. Skruvar en runt två Lundspelare hit in i bortre burgar men det är precis vad han gör i 83 minuten. 4-0 till Mjällby.